Hej på er och välkomna till en ny video som både jag och jag antar ni också är väldigt taggade på. För att, som jag tror inte någon i Sverige har missat, så har ju Kaja, Biancas märke, släppt både en foundation och concealer och även lite tillbehör med borstar och en sminksvamp och så vidare. Och givetvis satt ju jag på lanseringsdagen och alltså jag var så taggad och jag bara klickade hem grejer. Och idag sitter jag här och ska helt enkelt ta och prova de här sakerna med er. Jag har verkligen otroligt höga förhoppningar för att Bianca har ju verkligen hypat upp, alltså speciellt den här foundationen, så otroligt mycket. Och att den passar på alla hudtyper, alltså att den ger en sån himla flawless finish och ser så naturlig ut och sånt här. Så att mina förhoppningar är här uppe. Och grejen att sen tidigare min absoluta favorit foundation som jag har just nu, det är Anastasia Luminous Foundation. Och jag hoppas att den är lite som den här, att den sjunker in i huden, är väldigt lätt, ser väldigt ut som ens hud liksom. Att det liksom inte blir ett lager på huden, ni förstår. Sen så gällande concealern så har jag väldigt höga förhoppningar att den inte liksom fastnar i linjer och sånt här som jag kan ha lite problem med. Men jag tänker att vi ska börja med att köra en unboxing. Jag la två beställningar för att dels så beställde jag till mig själv och även till min kompis och granne. Så jag tänker att vi tar och öppnar. Jag vet inte riktigt vad som är vad här är. Eller liksom vilket paket som är vilket, så att säga. Okej. Okay. Så i det första paketet har vi en foundation. It's Iconic Liquid Silk Foundation i 3W. För det var nämligen så att jag blev lite osäker. Så då när jag skulle beställa till min kompis, för hon var på jobbet, så passade jag på att slänga in en 3W till mig. För jag blev lite osäker. Men här är liksom det första paketet jag beställde. Här har vi massa kul. Så i min första beställning så tog jag foundationen i 2N och 3N. Och sen så tog jag då 3W sen också då. För att jag var lite osäker på den här 3W, om den skulle bli för varm. Eller ifall den här 3N skulle bli för neutral. Ja, jag tänkte jag kör på 3 foundations. Och dessutom vill jag ha en lite ljusare. Så att jag kan blanda beroende på hur brun man är eller inte. Har man lagt brunt av sol eller är det vinter och sådär. Sen då har vi concealern. Jag tog den här i 2N för att få en lite så här highlighting effekt. Ljus upp under ögonen så. Och sen så beställde jag deras foundation borste, den här buffer borsten i F13 heter den. Buffer concealer brush F12. Och perfect blender. När jag lägger foundation så brukar jag ta en borste och blanda ut. Och sen så tar jag min min beauty blender och duttar ut det. Det ska bli intressant att se hur den här borsten fungerar. First impression, jag gillar att den inte är för hård, liksom för kompakt. Det gillar jag generellt med Kajas borstar, att de är väldigt fluffiga. Och det gillar jag, så att deras borstar använder jag i stort sett varje dag. Så de är jag väldigt nöjd över generellt. Så att den här känns lite liknande som den här som jag har från Real Technic. Sen så har vi concealerborsten. Jag är lite tveksam till detta med concealerborste. Jag har inte riktigt fallit för det innan. Men ja, alltså den är alltså lite kompakt. Den är... Ja, nej, alltså gör den. Det ska bli intressant. Alltså jag vill verkligen inte att det ska bli liksom linjer under ögonen med den här. Att den ska ge typ någon konstig textur typ. Och sen så har vi då beautyblendern. Den här, alltså... Den här måste vara bra. För att jag har så höga förhoppningar. Min absoluta favorit beautyblender, det är från beautyblender-märket. Och jag tycker att de har väldigt liknande textur. För det jag var orolig över när jag såg den här, när de lanserade och pratade om det de skulle släppa, så tänkte jag att den här ytan såg ut lite på bilden, att den skulle liksom lämna textur på huden i foundation. Men nu när jag ser den i IRL så tycker jag att den är väldigt, väldigt lik beautyblender-märket. Förpackningen har vi här. Jättesnygg. Så här lite tung, det gillar vi. Känns lite lyxigt så. Så här har vi alla tre. Här är 2N då. 3N, 3W. Också i glasförpackning. Väldigt stilren. Sen för att göra det här lite extra kul så har jag också beställt deras The Perfect Prime Normal Skin. Så jag tänkte att vad passar bättre än att köra hela basen med Kaja. Deras primer
till deras foundation would you work wonders, så att säga. Så att här har vi den helt enkelt. Jag lägger lite primer då. Och sen så ska jag gå och blöta min svamp så hinner det torka in lite, eller vad säger man? Börja jobba lite. Det är då en gel primer. Och den här påminner lite om, för jag har en från Fenty, deras hydrating primer. Jag får lite samma känsla av den här. Det är liksom ingen sån här typ blurring effekt eller så, vad jag upplever. Utan det är mer liksom att huden blir återfuktad. Och det är ju otroligt viktigt innan man lägger smink. Att man har tvättat huden, återfuktat och så vidare. För annars så kan sminket lägga sig väldigt dåligt. Nu har jag blött svampen och den svällde väldigt mycket och den blev väldigt fluffig. Jag gillar inte när sponges är liksom väldigt dense och liksom att det känns så himla hårt när man blandar ut det mot huden. Om man jämför med min beautyblender, nu är den torr här. Men ni ser, de var ju ungefär lika stora. Jag tänker att jag bara testar. Jag tror jag ska prova idag 3N. Jag tror att det kommer passa till min brunhet just nu, så att säga. Och detta är ju den färgen då som Bianca använder. Jag brukar alltid lägga ut lite prickar i ansiktet så här. Okej då, så vi börjar med att blanda ut med bufferborsten då. När jag lägger foundation så tar jag verkligen lite granna och bygger upp det liksom. Så att man inte tar för mycket foundation på en gång. Det känns verkligen som att den här foundation går liksom att bygga upp. Så att jag tror att den här kommer vara perfekt sen på sommaren. Att man kan reglera lite liksom. Att man inte vill ha så mycket foundation, så att säga. Men den här färgen var ju skitbra. Den smälter ju in perfekt, så att säga. Jag ska ta beautyblendern. Blanda ut det lite granna. Vilket härligt glow. Här har vi den på nära håll. Okej, wow, vilken himla finish. Och hjälp, den här börjar ju nästan konkurrera lite mot min Anastasia, ärligt talat. Alltså det ser verkligen ut som min hud. Och jag typ tänkte såhär, när hon sa det och när hon pratat om det, jag tänkte, ja visst, vi får väl se. Jag har ju verkligen kriterier på en foundation liksom. Och wow, alltså det syns inte ens att jag har foundation på mig. Jag tror att det var på hennes Instagram också som hon snackade om att hon tog 3W och la lite som contour. Så jag tänker att jag ska ta lite det, för att den är ju som sagt lite varmare än 3N. Så det blir lite så här bronzing-effekt. Och alltså jag gillar verkligen borsten. Alltså den ger liksom inte sån här streakiness så att man ser att man har använt en borste liksom, utan den sjunker in så himla fint. Alltså jag är så nöjd so far. Så nu är det dags att lägga lite concealer helt enkelt. Det här ska bli spännande. Det är inte många concealer som jag gillar alltså. Då tar jag väl helt enkelt och provar med den här concealerborsten. Nu har jag lagt concealern och jag skulle inte säga att jag är helt såld på den. Jag vet inte om det syns, men den typ, jag vet inte, det är någonting med att den inte sjunker in typ, utan att det blir typ smuligt. Och grejen är att det jag har under är liksom primern och det borde ju liksom funka ihop kan man ju tycka. Och det är på båda ögonen och jag har ju inte det liksom att det blivit så på resterande av ansiktet. Och jag kände också att den var lite svår att blanda ut, alltså lite knep att jobba med att den gärna torka in på platsen man lägger den. Liksom så att man fick nästan skynda att blanda ut överallt liksom. Och den var inte så här super täckande heller. Och jag är inte så här en sån som brukar använda en borste till att blanda ut concealer. Jag tänker jag tar bara spongen en gång. Och jag skulle också även säga att både concealern och foundationen har faktiskt en rätt
mattande finish. Vill man ha det mer dewy så får man ju ta en dewy spray. Jag har ju deras dewy spray, så den kan jag ju ta sen när jag har sminkat klart mig. Men här har vi då både foundation och concealer på ansiktet. Och alltså jag älskar ju foundation. Alltså den är så himla himla fin. Alltså wow, vad det inte ser ut som att jag har en foundation på mig. Så det är ju ett riktigt himla plus. Concealern är inte helt såld än, men det gäller att jag får kanske prova den några fler gånger. Men jag ska nu ta och göra klart basen och sen så återkommer jag när jag ska lägga på setting sprayen. Nu har jag gjort klart med bronzer och highlight och rouge. Och även mina ögonbryn har jag gjort, och jag använder då Kajas face palettes. Både den sassy och classy. Och nu är det dags att lägga lite setting spray. Så jag har då deras The Dewy Look som vi kör på då. Glow spray. För just nu, alltså jag har ju glow av highlighten och sådär. Men jag skulle fortfarande säga att den är lite mattande. Så vi får se hur det blir när jag lägger den här då. Där snackar vi. Det gjorde minst sagt susen. Men jag tar nu och lägger mascara och så återkommer jag. Snackar vi då. Sådär, nu är jag också klar med resten av sminket. Och här har vi helt enkelt the finish result. Jag skulle säga primern återfuktade. Men det är så svårt att se efter en gång vad man tycker om den. Men påminner lite om min Fenty primer, att den återfuktar huden helt enkelt. Och sen återstår det att se ifall den gör att sminket håller längre. Men till foundationen så levde den verkligen upp till mina hopp. Att den ska vara jättebra. Jag älskar den. Alltså jag har redan sagt det flera gånger i den här videon. Att den ser så naturlig ut. Det ser inte ut som att jag har smink. Och den gav ett fint glow. Och jag gillade att jag la 3W lite som contour. Och sen då med concealern. Alltså, jag är lite tveksam till den. Jag känner att jag vill prova den lite fler gånger. Min first impression är inte en wow-känsla så som det är för foundationen. Men jag tycker att den ser mycket finare ut nu när jag har lagt setting spray, för det gav lite fukt. Så det ser liksom inte lika torrt ut längre. Och jag har inte heller behövt sätta med puder, vilket är toppen. Men alltså, jag känner ju att, uff, mitt smink. Alltså, jag ser så himla fräsch ut, måste jag säga. Och jag tyckte att det funkar väldigt bra med resterande produkter. Med en sån här studiolampa så kan den ge att huden ser lite bättre ut än vad det egentligen är. Så jag tänker att jag ska också ställa mig i fönstret och se hur det ser ut där. Jag kan ta och filma med min mobil. Nu står jag vid fönstret och jo, det här ser ju strålande ut skulle jag säga. Filma lite med bakkameran och se om det blir någon skillnad. Så jag skulle säga att det här får en superhiss från Lisa. Nej men alltså så kul det här. Ni får jättegärna ta och kommentera ifall ni har provat foundationen eller concealern. Berätta vad ni tycker eller ifall ni vill prova den. Och gilla videon om ni tyckte om den och vill att jag ska göra fler videos när jag provar smink och sånt här. Och glöm även inte att prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Men ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång.